Ja Martin, det är ju en stor OS-dag idag, det vi pratade om innan. Och vi kan väl konstatera att det blir fler svenska medaljer här va, än i OS? Absolut, det kommer det bli. Framförallt imorgon, då är det en stor finaldag. Så att då kommer vi dela ut många, många guld. Just det, vi ska prata mer om finaldagen lite senare. Men idag, när vi står här torsdag, så handlar det mycket om semifinaler i singel och det är dubbel. Dubbelhet stämmer bra och det är fortfarande många semifinaler som är ute och spelar. Så det har varit sedan 9-0 idag. Och jag hörde, jag själv spelade, men det har ju varit mycket, många tresetter. Tuffa matcher. Men det är så det ska vara. Så ska det vara. Ja. Innan vi fortsätter det här snacket så ska vi träffa Melker Ekberg. En av spelarna som har tagit 2 guld redan och väntar på ett tredje, tror jag. Melker, nu är det dags. Okej. Nu är det dags. Okej. Hur mår du? Det är okej. Jag har varit förkyld några veckor, men det är väl hyfsat ändå. Du har ändå tagit 2 guld så här långt. Ja, med dubbel och mix. Jag var ganska stark där, så jag har bra partners. Vilka är partners? Om man ska ge lite kred. Lina Westberg i mixt och Micke Henriksson i dubbel. Just det. Och hur går det i singeln, undrar alla? Ja, semifinal nu mot David Hedlund här. Det blir tufft, tror jag. Hur mycket har ni mötts tidigare? Ja, inte så mycket någon gång, tror jag. Men inte ut. Jag mötte han ganska tajt match. Jag tror att han är bättre ute än mig, så jag är sämre. Så det... ja, jag har... ja, vi får se. Du är ute efter trippeln i alla fall. Ja, kanske, men jag har inte så höga förväntningar idag faktiskt. Vi får se. För visst var det så förra året? Att förra året tog vi alla guld, tror jag, både nu ute. Just det. Ja, okej, det var Melker Ekberg det. Ja, och han är igång för fullt. Vi ser han här på bana 2. Han möter David Hedengren och jag tror faktiskt att Melker håller på att vända i andra sätt. Fick stryk första. Så att, vem vet, han hänger kvar än i alla fall. Så är det. Jag stod och tittade lite på din match och bakom dig så spelar Anders Lindgren mot Claes Persson. Claes Persson. Precis. Ta lite om er grupp. Anders slog Claes Persson, vad jag förstod så blev det 6-3, 6-2. Bra match vad jag förstod. Själv mötte jag Jonas Tränk och vann 6-0, 6-2. Men det, vi spelade 2 timmar, fast inte så många game. Men så att Anders och jag möts i final. Så att det är en klassisk sedvanlig. Vi möttes inne och har haft, jag kommer inte om detta, i 7:e eller 8:e finalen i rad. Så att det blir spännande. Om vi tar den breda penslan över alla klasser, alla lottningar. Vi pratade om skrällar förra gången. Har vi fått se fler överraskningar? Vad man nu kallar överraskningar. Ja, alltså, det tycker jag. Lars-Göran Holmblad i herra 60. Jag vet att han vann precis nyligen mot Angelo Tanganelli som var första sidan. Lars-Göran, vad jag vet, har varit väldigt duktig för många år sedan. Har kommit tillbaka och spelat nu några år och blivit bara bättre och bättre och slår ut första sidan. Mm. Så han spelar ju final. Så det måste man definitivt säga en jättestor skräll. Sen tycker väl jag Patrik Rönnigen som fortfarande håller igång och spelar mot Peter Reiler i semifinal har jag slått ut Martin Persson som var första sidan i tävlingen. Så att det är också. Sen vet vi alla att Patrik är väldigt duktig. Så det är tillfälligt och rätt. Men i våra ögon så kallar vi det för skräll. Andra reflektioner du gör så här långt? Väldigt, väldigt hög kvalitet på detta som jag måste säga. Det är väldigt, jag menar, vi ser Torsten Hansson spela här nu. Väldigt bra. Vi har väldigt många bra veteranspelare i Sverige. Både damer och herrar. De spelar tekniskt bra och kämpar. Det är otroligt vad det är folk ligger i. Och en underbar dag igen. Verkligen. Och när vi satt här nere och åt lunch innan den fantastiska maten här på drivan satt vi med 2 tennisspelare, 2 tjejer som sa att, som du var inne på, 60 är det nya 50. 50. Ja, ja, men det måste man säga. När jag kom ihåg när jag började spela som veteran så tycker jag att de som spelade 50 då höll otroligt hög nivå. Och nu har det flyttats upp. Nu är jag själv i 50 men jag tycker de som är 60-klassen och upp och spelar otroligt bra tennis. Så att nu gäller det bara att vi fyller på underifrån. Men det jobbar vi på. Väldigt hög kvalitet när man går runt här bland banorna alltså. Och jag träffade 2 av spelarna här, Andreas Lindgren och Stina Mossvold, som är flitiga landslagsspelare. Och om vi börjar med Stina så tog hon ju ett VM-silver när det begav sig senast. För fly från vattnet här, Stina. Vi måste ju höra lite hur den här matchen var. Ja, det var tufft. Första set var nog bäst, tror jag. Men det var en bra match och vi kämpade båda två och vi gjorde så gott vi kunde och idag var det jag som vann, man vet aldrig nästa gång. Det var en väldigt rolig match att titta på, det måste vara roligt att möta Lotta. Ja, hon spelar fin tennis och jag vet att hon alltid kommer att ge allt. Så jag vet att jag måste vara superfokuserad och spela så gott jag kan också för att slå henne.
Du, vi har ju inte snackat sen VM. Då blev det ett silver. Ta oss tillbaka lite till det. Det blev faktiskt två silver, både singel och dubbel. Det var tuffaste förhållanden jag någonsin har spelat i. Hög höjd och väldigt snabba banor. Men jag vet inte, jag grisade mig till och fick en silver i alla fall. Just det. Du, hur ser du på fortsättningen här? Anna Gunnarsson i final. Ja, hon är också jättetuff och har spelat väldigt bra. Men jag ser fram till den matchen och kommer att kämpa och hoppas på seger. Du, det ser ut som ni kommer att få ett starkt VM-lag nästa år. Ja, jag ser fram till det, för det är i Florida och jag bor i Texas, så det är väldigt lätt för mig. Så jag hoppas att alla som kan anmäler sig och ställer upp. Ska vi ta en intervju medan du drar linjerna? Yes. Kan du göra två saker samtidigt? Kanske. Jag kan ju försöka, men jag får försöka hålla ögonen på båda här. Du, hur avslutar man bäst en match, tycker du? Ja, känslan är ju bäst om man avslutar med winner, va? Precis. Jag tror jag gjorde det. Riktigt cool smash. Ja, just det. Ja, det är bra part, men det är bra känsla. Du har lite fokus här nu på linjerna. Ja, hur var matchen annars, tycker du? Nej, men det kändes bra ända från jag tappade första gamet, men sen jag tog 10 raka game och det är liksom, ja, träffen var där. Mm. Och då är det skönt. Och du har flytt nu, du. Det är inte många game du har tappat på de här tre matcherna. Nej, det är lite... Det har nästan gått lite för bra. Så man... Nej, vi fortsätter så. Ja, hur ser du på nästa match? Ja, vi ska spela dubbelsemi här först. Och sen tror jag mina motståndare håller på där och gnager på varandra. Och de kan gärna hålla på ett par timmar till. Vilka är det då? Lars Jernfors och Carl Lindberg är det. Någon av dem. Vem möter du helst? Oh, ingen aning. Jag har inte mött någon av dem. Så det blir nya förmågor båda. Jag måste... Men, ja, just det. Ja. Jag måste passa på att fråga om VM i Tokyo som väntar för din del. Ja, precis. Hur ser du på det? Jag är så jävla taggad. Ja. Men det är 4 månader kvar och just nu så... Ja, det känns skitbra och det ska bli så kul. Vem är det med om du? Ja, det är Carl Lindberg och Jonas Nilsson och Robert Samuelsson. Så vi blir ett bra gäng, bra lag. Vi kommer ha kul. Och förhoppningsvis kan vi prestera också. Och Andreas Lingen mötte ju Thomas Svedman och spelade en väldigt bra match. Och Andreas har ju spelat otroligt bra tennis just nu, måste jag säga. Han har inte tappat mycket game. Och i den andra semin så var ju Carl Lindberg mot Lars Jernfors, som också var en jättetuff match. Det är återigen en 3-setare och där vann Lars. Mm. Så det ska bli jättespännande att se deras final imorgon. Och imorgon, ja, fredag, då är det en stor finaldag. Ni har samlat finalerna här under samma period, så att säga. Ja, denna gång blir det så. Det är på grund av Axel Holm och Henrik har försökt göra ett sånt tidsschema. Och jag tycker det är jättekul, för det kommer bli en jättepackad dag med mycket finaler. Herrar, damer, olika åldersklasser. Och ibland har vi känt att lördagen, det har blivit lite enstaka matcher. Och det blir lite halvavslaget. Så nu imorgon blir det ju en kanondag. Och hänger vädret med så blir det ju verkligen en folkfest, måste jag säga, för både publik och vi spelare som är här. Hur laddar du själv inför finalen? Jag ska om en halvtimme gå in och spela en dubbelsemifinal med Christian Eberstein. Förhoppningsvis så kommer det gå bra och ge mig inspiration. Och sen är det bara hemma och äta och stretcha. Jag brukar gå förbi karkliniken och få lite behandlingar. Så att det är töja, stretcha, vila, dricka mycket vatten och sen ladda. Lycka till dig och till alla finalister. Hej, hej. Ja. Ja, här sitter vi och har en kanon.